Mänskliga problem löses ofta med teknik. Som den här permobilen som ger den rörelsehindrade frihet. Eller det här kraftledningsstråket som låter hushåll och industri i södra Sverige få del av den elenergi som vattenkraften ger i Norrland. Eller den här eye tracken som låter en dator styras av ögonrörelser. Teknik blir också allt mer av tjänst som Atlas Copco brukar säga. Vi producerar inte borrar utan hål. Företag som skapar och tillhandahåller framgångsrika och konkurrenskraftiga tekniska lösningar skapar också vinster som kommer hela samhället till del. Sverige har under 150 år av snabb teknikutveckling gått från att vara ett fattigland till att bli ett av världens rikaste samhällen. Från ett land som fortfarande tidvis härjades av svältkriser till ett land av gym. Ska teknik bli framgångsrik krävs egentligen bara en sak, den ska bäst av alla ge människor nya möjligheter. Den här telefonen var sin tids epokgörande spjutspetsteknologi. Sverige var inte först med tillverkning i stor skala i industrier. Men när industrierna uppstod utvecklade företagen snabbt förmågan att lösa människors behov med världsledande teknik. Den ser bedrägligt enkel ut, separatorn på bilden. Att enkelt skilja grädden från mjölken, kan det vara något? I ett Europa år 1900 som präglades av en lantbruk blev den nyckeln till att långt snabbare och enklare än tidigare kunna förädla färskmjölk till andra, mer flyttbara mejeriprodukter. Landsbygden kunde leverera till städerna dit människor börjat flytta. Företagen som skapades av Gustav de Lavals kreativitet är fortfarande ledande. De Laval och Alfa Laval. Maskinens valsar snurrar. En stor dagstidning trycks på någon timme. Att de inte skär har vi denna ring att tacka. Det självreglerande kullagret, Sven Winqvists skapelse. Den fick snabbt en världsvid användning och blev så viktig för all form av maskinutrustning att tillgång till lagren var en strategisk faktor i världskonflikter. Och Svenska kullagerfabriken, SKF, är idag ett av många svenska världsföretag. När det här telefontornet i Stockholm restes var det i en stad som kring sekelskiftet 1900 var världens telefontätaste. Att kunna tala med varandra på avstånd hade länge varit en mänsklighetens dröm. Lars Magnus Eriksson förbättrade den amerikanska uppfinningen. Här ser vi Erikssons representant i Shanghai för snart hundra år sedan. Staden var en av de där Erikssons nät gav människor röst och arbeten. Växeltelefonistyrket öppnade arbetslivet för många kvinnor. Ericssons telesystem försörjer världen fortfarande. Idag behövs handelssjöfarten inte längre optisk navigering, men det här fyrtornet var bokstavligen talat en ledstjärna under hundra år, i synnerhet som ljusgasen reglerades automatiskt mellan dag och natt med AGAs teknik utvecklad av Gustav Dahlén. Idag är AGA en ledande producent av gaser, inte minst för ett universitetssjukhus skiftande behov. Kunskap, inte bara hos ledningen, utan buren av ett företags alla medarbetare har fört oss långt. Vi tar idag den tekniska förmågan som bland andra dessa företag ger oss för given. Men kan vi tänka oss ett välfärdssamhälle utan elförsörjning och fungerande kullager? Under 1900-talet steg levnadsstandarden i västvärlden snabbt och vanliga människor mötte, trots återkommande krig och kriser, ett nytt begrepp, välfärd. Det gav en ny frihet i vardagen. Det finns många sätt att bevara färskvaror. Det här är ett, att skaffa ett isskåp, och de var vanliga. Handeln med hushållsis sträcktes över världshaven. Men från mitten av 20-talet fanns det en annan väg att köpa ett kylskåp från Electrolux. Balsar från Platens och Karl Munters idé har utvecklats i många riktningar. Idag möter vi dem exempelvis i luftvärmepumpen utanför huset. Electrolux marknadsför idag vitvaror, en beteckning som för hundra år sedan betydde lakan, örngott och annat hushållslinne. Jaha, där har vi det allra senaste. Grand Lux heter modellen. Rymligt för bra och med arbetsbänk här uppe. Vad utmärkte normalsvenskan? Ett svar är villa, volvo, vovve. Efter andra världskriget blev bilen den stora frihetsfaktorn och Volvo blev trygghetssymbolen. Medan det andra stora svenska bilföretaget Saab hade en mer tekniskt avancerad profil. Och Volvos och Scanias lastbilar från Göteborg och Södertälje transporterade gods i hela världen. Biltillverkning har inte minst varit ett nära samspel mellan de stora fabrikerna och många små teknikföretag, vart och ett specialiserade på sin komponent. Stockholmsförorten Farsta centrum var fri från snö och is under 1960-talet det värmdes nämligen med kylvatten från den närbelägna, delvis underjordiska Ågesta-reaktorn, ett svenskt kärnkraftverk som var i tjänst 1963-1974. Det var ett kraftverk i miniformat, utformat enligt den så kallade Svenska linjen. Reaktorn är idag nedmonterad och delarna framgångsrikt sanerade och återanvända. Svensk kraftindustri har, kringgärdad av tydliga regler, vidareutvecklat kärnkraft och kärnbränslehantering till en fast grund för svensk energiförsörjning. 1958 skedde världens första pacemaker-operation, då med en av läkaren Rune Elmqvists utvecklad hjärtpulshjälpare. Patienten, Arne Larsson, avled först 2001 och hade då överlevt såväl Elmqvist som kirurgen som gjorde ingreppet. Genom åren har dosan som ger hjärtat elektriska signaler både blivit allt mer avancerad och samtidigt fått mindre format. Idag sker ingreppet med titthålskirurgi vilket medför att patienten ofta kan gå hem samma dag. Kunskap inte bara hos ledningen utan buren av teknikföretagens alla medarbetare har fört oss långt. Det svenska välfärdssamhällets guldålder gjordes möjlig av teknikföretag som gav Sverige dels exportinkomster, dels teknisk förnyelse. Världen ändrades under 1900-talets sista decennier. Nya nationer såg ny tillväxt, gränser suddades ut av kommunikationsteknologi, Europa blev en enda gränslös marknad och företag blev globala i grunden. Liner Bertminer, det gäller också för Kockums varv vars ubåtar är efterfrågade världen över. Kockums fartyg är varken atomdrivna eller atombeväpnade men utrustade för att kunna verka tyst i kustfarvatten, tåla åverkan och kunna stanna länge under ytan. I tester utanför Kalifornien har de överlistat USAs bästa motmedel och därför används i flottövningar där. Idag hjälper det bland annat med att övervaka säkerheten i södra Östersjöns hårt trafikerade sjöfartsleder. Även Autoliv är ett exempel på målmedveten specialisering. I början av 2000-talet har koncernen ungefär en tredjedel av hela världens marknad för sina produkttyper av säkerhetsutrustning för fordon. Bilbälten och krockkuddar har också kraftigt reducerat dödsfallen vid trafikolyckor och är idag standard i nya fordon. Från starten i Vårgårda 1953 är Autoliv idag en internationell organisation med 80 fabriker i 29 länder och 48 000 anställda, varav över 4 000 i forskningsanknutna uppgifter. När eftermiddagen går mot kväll i Indien överlämnar projektgruppen där dagens resultat till kollegorna i Sverige. När solen går ned här går arbetet vidare på andra sidan Atlanten. Erikssons kommunikationsdirektör gav de interna projektramarna för en grupp studenter i slutet av 1990-talet. Ledningens viktigaste kommunikationsutmaning var, menade han, att skapa en vianda hos de anställda jorden runt så att en tekniker från Bangalore skulle känna sig som hemma tillsammans med sina kollegor från Sverige eller Argentina. Mer än 40 procent av världens telefonsamtal passerar genom Ericssons telesystem. Även relativt okända teknikföretag har idag hela världen som sin förstahandsmarknad. Ett gott exempel är miljöteknikföretagen som sprungit ur Läckeby Water. På knappt 50 år har deras marknad vidgats från Rör till Kalmar med omnöjd till att omfatta miljöteknik i världsklass för hela världen. Inte minst Kina med sina mångmiljonstäder är en snabbt växande marknad. Kunskap, inte bara hos ledningen, utan buren av teknikföretagens alla medarbetare har fört oss långt. Miljö, energi och säkerhetsteknik är några av de områden på vilka Sverige idag är internationellt känt. Grunderna för framtidens spjutspetsteknik finns redan idag. Kreativa svenskar lägger grunden till morgondagens världsföretag. Användare av färggrafik i datorer och våra vanliga GPSer har mycket att tacka en egensinnig svensk uppfinnare för, Håkan Lans. Hans system för positionsbestämning av flygplan och fartyg har haft avgörande betydelse för att utveckla säkerheten i luften och i sjötrafiken. De flesta bilförare och fritidsskeppare litar idag på sin GPS för positionsbestämningar. När Niklas Zennström sålde sitt Skype till Ebay för minst 19 miljarder kronor förstummades världen. Men värdet på Skypes tjänst för alla de som vill tala med andra och kan göra detta helt gratis via sin dators nätanslutning kan vara långt högre om det ens kan mätas. Zennström kunde med sin bakgrund som civilingenjör och civilekonom se fördelarna med telefoni utan linjär förbindelse mellan parterna. Genom Spotify kan västvärldens befolkning ladda ner och lyssna till musik helt lagligt. Grundarna Daniel Ek och Martin Lorentzon omvandlade därmed musikbranschens villkor i grunden. CDn som för några år sedan ansågs som sista skriket i musikväg är idag snart glömd historia. Vi kan idag inte tänka oss en värld utan internet. Och vilken ny vardag kommer exempelvis nya 3D-skrivare ge oss? Vad är det våra barnbarns barn kommer att tycka vara en given del av samtiden om hundra år? Det har vi ingen aning om idag. Men vi vet att smarta tekniska lösningar kommer att vara en förutsättning för det.